Hej och välkommen till Rostens garage. När man håller på och grejer så här så börjar man lite så här fundera sen. Vad är det för folk som följer den egentligen? Hur mycket kan de? Kan jag dela med mig utan någon kunskap då? Så jag har ett par frågor här. Kan alla avläsa ett skjutmått på millimeter och tiondelar liksom grej? Om vi inte kan där liksom då... Skriv att jag ska köra en film på där jag visar hur man avläser skjutmått millimeter och tiondelar på noningsskalan här. Sen har vi en tumskala här uppe. Kan alla avläsa 5/8 och 3/16 och sådana grejer liksom då? Halvtum och kvarttum och trekvarttum och 5/16 grejer på den övre skalan. Vilket är bra om man håller på med gamla bilar och gamla traktorer och grejer, så är det bra att kunna mäta liksom, se vad det är för skruvar då. Och då kan det ju vara smidigt liksom, då, att kunna mäta fram storleken på skruv om man skulle behöva köpa någonting då. Och då kommer vi osökt till nästa del då. Gängmallar. Såna här. Kan alla med hur man bestämmer vad det är för gänga på en sån här skruv då? Alltså genom att mäta med den där och titta en gängtabell då liksom. Kan alla med det liksom? Eller ska jag köra en film på det? Det här är ju lite, jag har jobbat som yrkeslärare i 23 år tror jag var innan jag slutade nu här förut. Snart ett år sedan. Och innan där liksom då så har jag hållit på att skruva med gamla traktorer och bilar sedan urminnes tider då. Var väl den första 8-åringen som gick till sjuksyster, för jag hade svetsblänk då när jag gick i skolan då. Hon kunde inte förstå hur man var svetsblänk var bland barn då liksom grejer. Men, ja. Så skriv i kommentarerna här nere vad ni tycker jag ska göra, om det är någonting utav det här som jag ska gå igenom. Ja, hej då.